Hej, jag heter Roger Åberg och det här är nya Kia EV3. Kia började sin elbilskarriär för länge sedan, men började på sin egen plattform med EV6. Sen kom EV9 som är en jättestor SUV som jag tycker i alla fall utseendemässigt och funktionsmässigt är en av förra årets bästa bilar i alla kategorier. Is this a mini EV9? My first impression was there's a lot of good details coming from the EV9. Sure. But this is a much smaller car. Sure. How do you work with, space and wideness and between such a large car and a small car and get them to have the same sort of expression? I think this expression is the same. Well, I'm very, very happy to hear that. And no, of course, we have our design philosophy, and we want you to feel that we have a consistency in the brand with the same design principles, without necessarily finding exactly the same features, but that there is a consistency, and I think you do. And as you mentioned, this sort of solidity, this sort of restraint maybe as well in the surfaces and the lines is something that was very important to us with the EV9, EV6 in a different manner a little bit, and here EV3 in a third manner in my view. But definitely there is that sort of commonality between the two. And you're mentioning about how to make that in a compact format like this. One of the great things, we talked about that a little bit before, I think, is one of the great things about EVs is they almost always have long wheelbase. Yep. And have a long wheelbase because we try to put the batteries between the wheels. So right away, when you have a long wheelbase and you're clearly trying to make a compact car, you're going to have short overhangs. And that already gives that feeling of a sort of chunky solidity just from the proportions. Och det här är då EV3. Som ni hör på namnet så är det ju liksom längre ner i skalan. Det är en mindre bil, i alla fall på pappret. När vi börjar här bak så är det två saker som man märker på en gång. Dels i de här lamporna som vi känner igen stilen på från EV9. Så det här, på så sätt så är det ju här en mini EV9 på ett bra sätt tycker jag. Sen så ser vi att den är ganska bullig här bak. Den går ganska långt ut. Här inne får man ju faktiskt plats med saker. Jag vet inte hur många liter ännu, för det har jag inte fått reda på. Men det är djupt. Ganska djupt in hit. Det är högt ända hit ut, så kan man liksom packa långt eller högt, vilket är bra. Och det går att ta den här och köra ner den. Nu ska vi se. Så, och då får man, tror jag, 14 cm till. Det är ganska mycket. Så att härifrån och upp hit kan du packa en god, jag vet inte hur många centimeter, men du får plats med väldigt mycket inne. Så kan du välja då om du vill ha en hög tröskel här eller om du helt enkelt bara vill ha den här. Det här är ju ett trick som väldigt många kör med nu för tiden. Men det är nog den största skillnaden tror jag har sett. I många fall så brukar det vara liksom några centimeters bonus. Här är det så här. Om vi kollar på sidan så är det är mycket saker som is going on. De försöker liksom få en bil som är både stor och liten och kraftig och sportig och allting på samma gång. Are you trying to make it a little bit shorter? Because the cabin is very big. Are you visually trying to make it a bit shorter to make it express something else? In essence, we wanted to feel compact, solid, chunky is another word, because it's supposed to be this little, it's not that little, but a compact vehicle in the city that's able to do stuff that can withstand, let's say, the daily life in the city, right? So it has to feel small. But at the same time, we want an EV, it has a longer cabin. The base of the windshield is further forward than if you have to have an engine under there. So we want the cabin to feel long as well. So it's finding that balance between the two that is really the exercise here. Den är ganska låg den här bilen. Det sitter ett batteripaket här under. Man har försökt med den här linjen få den att kännas lite högre. Och tittar vi framåt så känner vi också igen
ljussignaturen här framme. Det börjar liksom ana en trend i deras bilar. Den här är ganska härlig för den. I vanliga fall så på en bil så har man liksom ett smile på ett sätt. Den här har de någonting annat. Och så gömmer de liksom lyset här. Jag tycker att det är lite spännande. Och från den där vinkeln där ni står nu så ser man också att den känns väldigt bred. Den här bilen är ungefär samma storlek som deras nuvarande Niro. Give or take. Den här tror jag är 4 cm bredare. Men den känns mycket bredare här framme, eller hur? Jag tror att det är för att det inte händer så mycket saker. Det går 2 linjer här på sidan. En väldigt mjuk övergång här. Men det finns liksom ingen av de här linjerna som brukar finnas på bilars fronter. It isn't that wide, but it feels very wide. Really? Well, that's How do you... great to hear as well. What's the trick to make it this wide? Honestly, in this sense, I think I would say we try to keep it simple. You can see the hood is very flat, very straight from side to side. We have these 2 clear edges coming from the A-pillar forward to the headlamp. We have this, this break here that it's not a hard edge, but it helps you kind of anchor the feeling of width through that break. And then you have the vertical headlamps on the edges with the lamp signature that as well sort of anchor the vehicle in a front view. Här på insidan så är det en hel del saker som vi känner igen och det är ju bra. Den här skärmpaketet som de har är väl helt okej. Det duger. Den här lilla saken för AC:n här, den är faktiskt inte i vägen för ratten som den är på EV9. Den är jättekonstigt placerad på EV9. Här är mycket bättre. Här är istället lite grann av den här skärmen som inte syns bakom ratten. Det återkommer till när man ska ut och köra på den. Men det är väldigt mycket space här nere. Det är väldigt rakt och horisontellt här inne. Vilket också gör att den känns bred och stor. Och det finns mycket plats här. Ja, deras vanliga lilla kluster här med USB-C och sånt. Fysiska knappar för tempo och sånt, vilket också är härligt. Volym. Och en ny ratt faktiskt. Med, massa fysiska knappar. Det tycker vi om. Annars är det liksom inte någonting som är så här överdramatiskt. Det är faktiskt rätt härliga material här uppe. Och de här också. Det här är ju en förseriebil. Det här är en prototyp snarare. Så att exakt hur det kommer att vara får vi också återkomma till. Men det är, känslan här inne är bra faktiskt. Dörrarna känns lite plastiga kanske. Och jag hade nog inte valt det här ljusa tyget heller. Men det är ju en personlig åsikt helt enkelt. Men känslan bra. Det finns en kul detalj här. Man kan nämligen dra fram det här och ta upp den här och få ett litet bord här. Om man vill fika lite grann. Eller ta fram datorn eller vad man vill göra. Den här har de också hämtat från EV9. De här, inte genomskinliga, men maskiga, härliga huvudgrejerna. Jag tror att jag gillar dem. De ser dessutom ännu bättre ut från baksidan. Det är där de fyller sin funktion. Så vi kollar bak. Tanken med de här nackstöden är nämligen att de ska vara genomskinliga så att jag som sitter här bak ska kunna se fram. Det blir ju lite jobbigt om det sitter någon här, då ser jag ju inte fram. Men det ger ändå en känsla av luft. De här stolarna känner vi också igen från både 9 och 6 tror jag. De är ganska härliga. Framförallt så är det ett litet tyg här uppe. Vilket gör lite ombodad känsla för mig som sitter här bak. Jag kan också hålla här om det går alldeles för fort. Men här bak är det ju faktiskt ganska stort. När jag satt där framme så hade jag gott om plats. Jag hade nog dragit fram stolen lite grann faktiskt innan jag körde iväg. Och jag har ju inga problem att få plats här bak. Lite oklart om... Jag hade nog fått plats 3 här bak. En stund i alla fall. Men 2 sitter man ju väldigt bra på den ledden. Uppåt. Sådär va? Om jag sträcker på mig, ja, då slår jag i taket.
Vilket också gör att jag ser att det inte finns något panoramatak i just den här bilen i alla fall. Det finns en vanlig sollucka men inget panoramatak. En rolig sak, som du kollar här i mitten så finns det ett fack där man kan lägga den här. Och det ser faktiskt ut som att det är en karaktär som skriker på. Men vi ska kolla på en grejsak till innan vi slutar. För det här är nämligen GT-line. Och här borta så finns det en liksom standardutförandet. Den vanliga. Vi ska kolla om det är ledigt här. Här är liksom den vanliga, den som inte är GT-line. Och den är lika snygg. Det är liksom inte en fulare bil. Skillnaden som man ser är att de här är matta jämfört med den där inne som är blanka. Jag skulle nog föredra faktiskt den här. Och sen så är det lite små detaljer här framme. Den har lite annorlunda front. Men den har å andra sidan den här metallblänket här och metallgrejen här på sidan. Så jag hade nog faktiskt slagit till på en standard. Karim som har designat den här tycker om att standardbilen ska vara snygg. Det ska han ha all cred i världen för. I don't know, in both cases, right? When we start with the standard, we don't want to make it look worse so that the GT line looks better. Yeah. But on the other hand, we of course want the GT line. In this case, what was important is just that it feels a bit more sporty. That's why you have a little bit less metal in the front and in the rear. You have this sort of integrated winglets feel. Yep. But here as well, we wanted to play with the horizontality, the verticality, not try to overly stylize it. So different but not worse or better, or it shouldn't be, right? And you have no reason to, if you want a standard because you believe that's the character that fits you, you have no reason to feel like you should have got the GT line. You know? Ja, det här var EV3. Vi återkommer när vi får provköra den här lite senare. The EV9 is like, every time I see it on the town, it's like, poof. Thank you. It feels great to hear, really. You know, we put our soul into these products, so it's great to hear. How do you get everyone on board when because the design-wise is a big leap for a car. Well, how do you get everyone honestly, on board? It's a lot of money and, But there's a few things that are really great, and it's not us, really, not just us. One is that we relaunched the brand and relaunched the technology with EV at the same time as we started the new era of design. Okay. So the three together is very effective, right? So it was a natural feeling to make something progressive. Yeah, and also we work in a company where really design is supported, respected, helped, and we do the same with our engineers. It's really, really important. If there's mutual respect, then in general you can achieve a lot. That's true. Yeah.